Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi sova i det här. Vad är nu? Vad är det här för något? Vi vet inte vad det är. Vi tänker att det är en lekställning eller en klätterställning. Vi har inte bestämt eller oss riktigt. Eller en rutschkaneställning. Nej. En gungställning. Det finns två gungor också. Ja, vi ska sova i den här i alla fall. Ska jag visa runt? Var finns det visar? Var det där? Du kan visa runt, Linnea. Jag tänker visa hur det ser ut här, vart vi ska sova. Det här är liksom ett torn vi ska sova i och det är där uppe vi ska sova där. På taket alltså. Och där finns några gungor, en rutschkana, ni ser en vacker gång upp här. Och ni som har sett lekstugevideon, det här är typ hälften som är litet. Sammy här också, ska han sova med oss, Esther? Det ska han göra. Ska han? Ja. Vad mysigt. Ja. Må vi testa att lägga oss ner och se, får vi plats? Nej. Men så jag tänker, jag kan ju ha benen i rutschkanan, det är inga problem. Jag får ju lätt plats att sova så här. Perfekt. Jag ser lägger du också. Bekvämt. Och sen sover jag där, detsamma sitter. Men en bra fråga är ju, vad ska vi sova på? Jag tycker vi testar med de två luftmadrasserna igen. Ja. Har ni inte sett lekstugevideon så rekommenderar jag att ni gör det, för det är väldigt kul. Jättebra. Sen har vi en till också där vi sover på studsmattan, så det är lite serie här. Så om ni vet något annat ställe ni tycker vi ska sova på, det är bara att kommentera. Men det första vi gör nu är att hämta luftmadrasserna och se hur det går. Mm. Vad tror du om det, Esther? Jag tror inte det kommer gå, men... Vi testar. Vi har en liten ny plan nu. Vi tänker att luftmadrasserna kommer nog ut på plats. Så vi tänker att vi tar Violas madrass här istället. Ta den. Bär den. Linnea. Ja? Tror du den är på plats? Jag tror det. Det lär dig på plats. Men jag tror att den är böjbar, så jag tror den kommer gå. Har den plats? Ja. Nej, det gör den inte. Den får plats, men det är för att den är så böjbar. Det var ju plats. Det här blev ju typ bra. Jag måste fixa den där ja, kanten. Men, ja. Lägg ner då, är det skönt? Ja, alltså med lite kuddar så tror jag kan bli bra. Mm. Nice. Tja tja vloggen. Jag vill typ sova på sidan så här, annars. Ja, det måste jag också göra. Kommer Sammy i full fart. Oh. Hej. Hej. Ska det bli kul att sova här? Ska det bli kul? Ja. Nästa steg är att fixa väggar helt enkelt. Oh, hästfiltarna! Viola, ska du hänga upp hästfiltarna då? Ja, ska jag. Oj, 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 Viola, hur tänker ni nu? Vad är det du ska göra? Jag ska hänga upp de här. Det är ju något. Ja. Kan du dra till den lite grann? Oj. Nu. Det ser ju stabilt ut faktiskt. Fast jag tror du kommer åka ner om det börjar blåsa. Det tror jag också. Det blir mysigt, Linnea. Ja, det blir skitmysigt. Nu har vi en vägg klar där. Vi måste ha lite vägg där också. Och ska där. Ska inte ha vägg här, eller? Nej, här behövs ingen vägg. Det kommer in. Vi har ändå inget tak, så det går inte. Nu rasar den ner. Oj. Viola. Ja, jag ser det. Har du skaffat... Har du hårförlängning? Ja, gud, jag har inte märkt det. Nej, inte förrän nu. Där byggs det en ny lekstuga. När den där är klar kan vi sova över där också. Övernattar i lekstugan del 2. Så här ser det ut hittills. Det är lite stökigt tycker jag. Så här ser det ut nu. Mm. Är det mysigt? Det är jättemysigt. Det är lite trångt. Men... Ja, känner jag också. Och sova så här i natt. Nu kan jag fötterna ner här. Visst, det kan ju. Jag kan dock inte ha det. Men sen, hur ska jag få plats om? Nu kommer Leo! Nej! Gud vad mysigt, kom Leo! Vi har börjat klart nu, men det är en sak som fattas. Vad är det? Ljuslingan. Ljuslingan, viktigaste. Den viktigaste saken som har följt med oss i alla tre videor. Vi måste ha den. Och ni får ursäkta rören, alltså det ser sjukt ut. Vad är det här för gård egentligen? Där är det jättefint, för där har jag fixat. Ja, där är det bra. Men sen så kollar man lite åt höger och bara, oj. Vad hela är det här? Någon av er kanske har tänkt, jag vet inte om ni har tänkt det, men vart är de någonstans? Ja. För att de andra videorna har vi varit hos vår pappa. Och ja. Nu är vi hos vår mamma. Så ni som undrar och bara, har de två hem eller vad är det frågan om? Här är hos vår mamma och det andra hos vår pappa. Ja. Och det här är liksom, det här är Vera och Klaras klätterställning. Ja, precis. Och vi sov i den liksom. Ja. Och det är Vera och Klara som bor hos våra mamma och det är Irma som bor hos pappa. Det kan vara ganska förvirrande. Men ja. Vi och Esther, vi är liksom
Vi bor hos både mamma och pappa. Ja, då vet ni det, om ni inte redan visste. Ska du börja bädda? Bädda ordning. Fixa. Fixar du mysigt där, Sammy? Låt inte Linnea ta din plats. Nej, den har lagt sig. Kolla gulliga nu. Här har vi ljusslingan. Gud, det lyser nu är ju ljusa. Det lyser nog ikväll. Ja. Var ska vi ens ha den här? Sammy, ta ju min plats. Jag vet. Sammy, låt inte ta din plats nu då. Men jag tänker att jag ska hänga ljusslingan så att den hänger från taket ner bland hästfiltarna. Det blir nog bra. Är det sommar här i Norrland, då är det sommar. Hit med jackan. Du med jackan. Jag har bara faggat. Där har vi den. Shit vad fint, Viola. Det var ju så här jag tänkte också. Ester blev inte nöjd med den här ljusslingan, så hon ska fixa det själv. Det där blir bra. Ja, det blir bra. Nu blir det godsakerna. Han sover redan. Ja, han börjar tidigt. Ja. Vad är klockan? Nu när vi ändå pratar om det. 9:15. Jaha. Snåla inte. Nej, här har du handlat på dig, Viola. Hejdå. Ska han åka ruskana ner? Den är Sammy! Nej, jag ska bara sätta. Ja, här har vi godsakerna. Nu kommer Leo! Leo kommer! Springandes. Hej Leo! Vi har Marabou cookie. Kakor. Nu kommer. Sen har vi. Oj, hej Leo. Vi har baconchips som vi brukar ha. Baconchips är ju väldigt gott. Och där har vi 2 påsar. Sen har vi så mycket som cola. Men vänd inte bara så mycket. Men gud. Vad kommer nästa då? Sen har vi Piggelin-godisen, Piggelin Drops. De är jättegoda. Ester. Kommer vara jättegod. S-märken. Vad gör Leo nu? Han ska lägga sig och mysa. Wow! Det var jätteskratt, men det var jättekul. Men då är det bara att börja hälla upp. Nu sitter vi bara här. Ja, nu ska jag äta kaka. Och jag tänker att det är väl dags snart med TikTok, tänker jag. Vi måste ju hålla traditionen öppen. Men ni får ju kommentera om ni gillar såna här övernattningsvideor. Vi gör ju typ alltid samma saker. Mm. Men det kanske är kul. Nu är det dags att göra en TikTok. Mm. Och här är låten, jag kan ta fram. Hur jag sån här. Ja, ta bort copyright. Nu måste jag bara få fast telefonen, det kan ju gå hur som helst. Jag har inte kunnat tappa den för värre än oss. Ni har ju sett min telefon ens. Hur den ser ut. Ja, ni ser, den är ganska trasig. Så men det här är mitt fel. Inte mitt fel. Okej, vi testar. Så låna aldrig ut i telefon till mig, då vet ni vad, hur det slutar. Nu sätter vi den, nu ska vi göra det bästa. Blir det ljust? När ni ser den här videon så finns den här TikToken utlagd på vårt konto, Linnea and Viola. Så kolla den där. Och för att veta att ni har sett videon får ni kommentera. Ester käkar kakor. Då ser vi kommentarerna, är ni från YouTube-videon som har sett den? Eller inte? Så kommentera det, gå in på TikToken och like och kommentera. Ester käkar kakor. Här har jag mina kakor. Och nu tänkte vi ha lite frågestund som vanligt, tror jag. Mm. Man ska inga frågor än. Nej, det har vi inte. Vi skaffar lite frågor, sen kommer vi tillbaka. Vi tänkte svara på lite frågor nu. Ester är borta. Hon gick ut med hunden. Så ja. Vi orkar inte vänta. Så vi tänker att vi svarar på några nu, men hon kommer nog tillbaka strax. Hon får med och svara sen hon kommer. Ja. Okej, en fråga som jag tycker är bra är: när kommer en YouTube-serie ut? När kommer vår YouTube-serie? Det vet vi inte. Men så här, nu låter det som att det är värsta serien. Så här är det. Nu... den senaste veckan, förra veckan, så har vi spelat in en liten miniserie. Mm. Alltså vi har spelat in liksom såhär, vi och kompisar typ. Det kommer vara som, det kommer vara typ som Robinson, eller som Wild Kids. En blandning mellan Robinson, Wild Kids och Mästarnas Mästare. Det är såhär en hel blandning av det. Ja. Och då kommer det vara liksom, det är liksom ett program vi har gjort då. Det är programledare, det är deltagare. De kommer att tävla liksom. Ja. Men snart kommer trailer och det kommer massa grejer. Mm. Så det här vill ni inte missa. Nej. Vi kommer att se till när det börjar närma sig, men det här missar ni inte. Nej. Det här kommer bli bra. Och namnet på det hela är...
Överlevarna. Bästa namnet. Ja. Så ser ni någon dag att det står överlevarna, ni måste bara, åh gud. Så YouTube-serien kommer om kanske, jag gissar på typ en månad. Hur länge tror ni att ni kommer att fortsätta med TikTok? Oh, jag vet inte. Som ni har märkt så har vi inte lagt upp det här på liksom, vi, eller så här var det. Vi har inte lagt ut det här på 2 veckor. Men så den här veckan har vi lagt upp igen. Ja. Så när ni ser det här videon så har vi lagt upp 3 videor på en vecka. Och det är bra. Det är här, liksom, det är vanligt. Vi har alltid hållit på att vi lägger ut 3 stycken i veckan. Det har så här varit standard. I typ 3 år. Man bara, Och ja, så jag vet inte. Man börjar såklart ledsna. Alltså jag tycker det är jättetråkigt att man gör det. Men alltså jag typ så här. Förra veckan då kände jag bara, jag orkar inte, det spelar ingen roll. Men nu har det varit roligt den här veckan när vi har försökt och gjort. Mm. Och sen tycker jag att så här, själva plattformen är typ lite... Det är lite dåligt. Lite förstörd på något sätt. Det är så här, det är inte samma. Men alltså det är så här, det är typ lika många som kollar på oss där ändå. Ja, och därför känns det tråkigt om vi inte lägger upp, för att ni fortsätter ju kolla. Då kan inte vi bara sticka och lägga upp. Ni är kvar och då kan inte vi bara sticka. Nej. Så vi fortsätter att komma och lägga upp där. Ja, så vi kommer inte sluta på ett bra tag tror jag. Nej. Vi får se. Så här, vi gör när vi känner för det. Ja, precis. Vi känner att det ska inte vara tvång att gå ut och göra en TikTok. Nej. Det ska vi göra för att det är kul. Mm. Vi håller på så länge vi tycker det är roligt. Ja. Esther är tillbaka med oss. Ja. Och vi fortsätter med nästa fråga. Och det är, vad är ert drömjobb? Oj. Jag vet inte. Alltså, ingenting där stämmer. Vill du ha ett jobb? Nej, jag ska på gatan. Men det är mitt så här, jag ska bli luffare. Ja, men. På luffen. Nej, men jag skulle säga något här. Alltså typ det är ju nu lite grann, lite YouTube-hållning, men ändå alltså så här inom media och grejer. Ja, jag skulle också kunna tänka mig YouTuber, men jag skulle kunna tänka mig att typ så här jobba på TV4 och typ filma. Typ så sånt är ju också alltså, kul. Typ tänk så här att vara kameraman/kvinna på typ Robinson, Biggest Loser. Alltså gud vad roligt. Det hade varit typ en dröm. Bara... Men någonting inom TV eller så här, ja, TV-film eller något. Men vi går ju media så på gymnasiet. Visste du då? Jag vet inte. Lite mer så här hjälpa folk. Nej, jag tycker sånt där. Eller... Lite mer så här mediehållet. Ja, antingen typ det eller så här någonting med djur tror jag. Ja, djur, ja. Och för er som inte vet det så är Esther vår syster. Vissa kanske tror att det här är vår kompis, det kan man ju tro. Nej. Så vad bor jag med, men ja, det är... Esther, fråga till dig här. Okay. Till Esther. Är det roligt att ha så underbara syskon som du har? Är det? Oh. Hur känns det att vi är så underbara? Under. Är det härligt att bara vakna upp och bara var till Linnea och Viola? Jag vill vara med. Gud, det måste gå till Linnea och Viola. De är så underbara. Det var alla frågor. Den här gången. Vad är näst på tur då? Nej, vi ska se på något. Vad ska vi se? Oj. Nu ska vi kolla på YouTube. Ja. Vad ska vi se då? Felix recenserar ondskan. Ondskan? Ja, den blir nog jättebra. Jag hoppas den är bra. Mm. Vi ska se den och sen ses vi senare då. Vi tänkte i alla fall gå och lägga oss nu och alltså jag ligger jättebekvämt. Ni då? Jättebekvämt. Alltså det är så mysigt och skönt och allt. Recommend, säger jag bara. Så jag hoppas verkligen vi somnar snabbt. Det tror jag. Alltså jag tycker inte det är så kallt heller. Nej. Jag har ju då dunjacka och täcke så jag borde inte frysa. Nej. God natt alla. Ja, god natt och förhoppningsvis så syns vi imorgon. Eller så syns vi typ mitt natt och bara, vi kan inte sova. Vi kan inte sova! Vi måste gå in! Vi får se helt enkelt. Så vi ses då. God morgon. Nu är klockan 6:30. Alla är vakna. Ja. Har ni sovit bra? Jag har faktiskt sovit bra. Jag med. Jag somnade snabbt. Oj, ja, jag gjorde också. Kan vakna också. Jag sover också vakna. Nu vaknar han. Jaha. Jag somnade väldigt snabbt också. Ja, det gjorde jag också. Och jag tyckte jag sov bra, det var varit skönt och mysigt. Ja, det tyckte jag. Det är lite trångt, om man typ så här vill byta plats så gick inte det så mycket. Nej. Åh, det vaknar Sammy. Men nu tänker vi gå in i alla fall för att ingen av oss orkar vara kvar här ute. Så vi tänker att vi går in, ja, det är det vi tänker. Men hoppas att det blir bra, så får ni inte glömma att kommentera om ni vill ha något liknande. Hej Sammy. Och glöm inte att tumma upp och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!